Ja, jag ringer från Sveriges Radio och gör ett reportage här om polisbrutalitet. Då har du kommit rätt. Ja, men du, var bra. Jag är väldigt förbannad. Nej, vi är på samma lag, du och jag. Ja, så att, okay. Ja. Ja, du ser. Vi går pang på här. Jag ska göra en kort grej. Jag behöver egentligen bara ett citat om att polisen använder övervåld och vid ingripanden. Vad ska man säga? Jag vet inte vad man ska säga så här, va. Alltså, nu har du kommit till mig. Jag sitter som påsebefäl inne i radiocentralen, va? Ja. Jag har ingen statistik överhuvudtaget på det. Nej, inte jag heller. Nej. Nej, för jag menar, det är som av 10 ingripande, det är väl inte så många gånger det är vanligt att det är övervåld. Nej, för det. Hela tiden är det upplevda våldet givetvis, för det är det som styr när vi blir anmälda för sånt här, va. Men det är inte ofta det händer. Jag upplever det inte som så i alla fall. Men det är ju lekmannen som ser det här, va. Allmänheten som ondgör sig över det här och kanske den som är drabbad också. När man är inte medveten om kanske om att polisen har alltså ganska stora utsträckningar att använda våld och inte bara har möjligheten, vi har skyldighet att använda det våld som krävs för att säkerställa en tjänståtgärd. Ja, men jag menar om man säger så här, en polis är ute patrullerad, det kommer en cyklist. Vill du vara vänlig att kliva av cykeln? Nej, polismannen puttar inte personen i fråga av cykeln. Nej, det vill jag inte tro att det är sånt här. Ja, tror räcker för mig. Ja. Men sen kan det vara en mer giftig situation. En galning rånar en bank, då kanske man får räkna med ett polisgrepp eller två. Ja, alltså, det kommer ju alltså in det vad vi kallar för laga befogenhet. Vänta, det där kändes viktigt. Laga person... Laga befogenhet. Personlig. Laga och befogenhet. Laga befogenhet. Befogenhet att laga. Okej, nu förstår jag. Ja, det är alltså den befogenhet polisen har att använda våld för att genomföra en tjänståtgärd. Men där är vi ju inne på liksom komplexa situationer där ord står mot ord. Det är inte riktigt det jag vill med reportaget, utan jag känner att jag behöver egentligen bara säga polisbrutalitet är någonting som skrivs mycket om just nu. Jag har gjort en undersökning och det visar sig att det inte existerar. Och så sen kanske blir något annat reportage. Du förstår vad jag menar, alltså, det är ingen lång grej. Men du kan nog inte säga så att den inte existerar, för det gör det säkert, va? Det har varit alltså brutalitet. Jo, men det är väldigt, väldigt, väldigt sällan det har hänt. Ja, precis. Ja. Det skrivs en massa just nu om polisbrutalitet, och enligt laga befogenhet så sker det inte så ofta. Kan man få till det så? Nej. Men vad ska jag säga då? Och när ska vi seriöst det här så måste du ju hänvisa till någon form av statistik, va? Ja, men man kan inte bara säga en på 10 då, alltså. Nej. Jag har ingen aning om det. Jag menar, hela den flod av ingripande som svensk polis gör dagligen, va? Så det är så här, va? Man ska ju inte försöka sopa någonting under mattan, va? Finns det någonting att sopa under mattan? Det är det som är min fråga. Det är väl mer tveksamt. Tveksamt räcker för mig. Jag känner mig nöjd. Ja, varsågod. Ja, och tack för att ni gör ett kanonjobb där ute. Ja, tack. Ja, ha en trevlig dag. Tack, hej. Tack, hej.